ska vi käka räkor här, vad fan jävla. Vad fan pratar du skånska nu va? Nu pratar vi ståkomska. Vi säger inte morsan och farsan. Vi säger mors och så säger vi person istället för person. Käka räkor. Käka. Och vi ska först stämma. Först ska vi ta den här. Nu ska vi först ta den här. Kolla då. Jävlar fin etta på Östermalm. Jävla mög, hamnade den där henne. Jävla pärevagn. Jävla skid.
i den sol. Förstår du? Nu pratar vi redigt och vi uttalar orden ordentligt, va? Ikväll ska vi då festa, Lidegrön. Vi ska borta henne vid... Då har vi en tur på stan. Vi ska ut på stan och